Stenhamn dyker upp här. Räkna med en segertid där i H20 på runt 30 minuter. Så att vi får se. Kanske snart en förvarning på Erik här. Ja, faktiskt. Ja. Sofia, kvar där borta någonstans? Ja, det är jag. Ja. Jag har tagit mig in här innanför de här första avspänningarna och har hittat en kille som heter Hugo Claesson som springer på Stora Tuna som ska springa i klassen U2. Du var väldigt snabb igår, berätta. Ja, jag var snabb igår. Hur känns det att ge sig iväg nu igen då? Det känns bra. Du är taggad? Ja. Inga svårigheter från gårdagen förstås? Guld och VM-medaljer och världscupsegrar och så vidare. Mm, det är en fantastisk karriär som du har bakom dig. Men känslan är inte så jättebra just nu, säger du? Nej, jag har egentligen ända sedan jag slutade satsa. Det blev lite, jag satsade efter Hugo. Följdes här också några år efter och det blev för mycket med allting då. Min kropp sen dess har min kropp strejkat ganska rejält kan man säga. Så massa olika bekymmer. Just nu är det hälsena och ben. Så att jag var anmäld i en klass men jag sålde den platsen. Så att nu, men jag åker rullskidor istället ganska mycket. Åh, vad trevligt! Då ska du prova på skyttis. Ja, får se om det är kuperat men kanske. Nej, jag ska visa dig. Du Hugo, jag önskar dig stort lycka till och så får vi se om mamma hänger med på vägen in. Ja! Lycka till! Ja. Tack så mycket. Ja, tack Sofia. Hugo Claesson alltså. Där ute, redo för start. Han skulle springa från mamma. Absolut. Ja, det är inte så lätt. Emma som hon berättade har lite problem med kroppen och inte den snabbaste just nu. Så hon har fullt gå att hänga med Hugo. Ja, kul. Ja, jätteroligt. En annan stark löpare H20. Platserna, hur ser det ut med det Sofia? Jag står precis här vid vätskekontrollen på väg till Stadt, Suzuki och Ramirez bland annat. Och